Hej Marika. Hej, nu börjar det. Nu börjar det. Vad är dagens datum och vad händer? Vi ska gå på körkollo. Dagens datum är väl 17 april 2015. Välkommen. Åka bil! Var ska vi åka då Matilda? You tell me. Jag minns inte. Vi ska till Ivön. Fjällkinge först. Vad är det? En ö utanför Kristianstad. Ja. Det är också Sveriges, nej inte Sveriges, det är Skånes största sjö. Nästan Sveriges. Nästan Sveriges. Nej, alltså, ska du dokumentera oss nu hela helgen? Du får göra en musikvideo. Ja. Får du plats med allt? Knappt. Vad får du lämna? Jag har med det viktigaste. Som är? Kudde, täcke. Jag ska försöka. Men vi gjorde någon så här. Hej, vi... hej. Det var någon så här liknande. Ni vet, man ska liksom... Man ska spana på varandra. Vi hittar och Lars hittar och Matilda Henningsson hittar. Filmar du just nu? Får kolla bilnummer så du åker efter rätt bil. Det är också för Håkan Larsson, min förrätta chef. Det känns så märkligt att ha in i hans sovrum. Det är så olika stil på de olika. Eller hur? Det är som en sån här extreme home makeover. I sängarna med sängram. Känns som att det är genomgående. Nej, det är precis. Men det bara fortsätter. Vad gör du sen? Jag kuttar till Maddes tårta. Oj! Emma? Ja, jättebra. Vad hände? Madde vet inte det här, men hon fyller 30 idag. Hon tror att hon blir 27. Men egentligen fyller hon 30. Det ska vi berätta för henne. Det ska vi bevisa nu. Men vadå, vad är det här för konstig kund? Sånt kan hända även det bästa. Man kan ta fel på 3 år. Vad står det? Alltså, grattis fina Madde på 30-årsdag. Vi hjärtar dig. Är det så här? Nolla? Nollan och trean. Där då är det. Mm. Nu kör vi. Nu kör vi. Ja, må hon leva. Ja, må hon leva. Ja, visst ska hon leva ut i 100 år. Jag vill bara leva för Madde på 30-årsdagen. Nej, men gud vad ni är fina. Tack snälla. Gud vad fin, jag morsar liksom.
Idag är det lördag, 18 april. Hej då. Hej så länge. Jag finner inga ord. Hallå? Nu är vi på Ivön. Vi ska ha en kör sammanhållnings lära känna varandra kurs. Jättespännande. Jag tycker att uppsjungning är svårt. Jag fattar inte vad folk tycker bra och dåligt. Jag fattar och inte fattar. Men det är inte alls en tydlig feedback på när... Nej, men också att jag har tyckt att personligen att det har varit svårt med uppsjungning. Kollegan, hur går det? Hur går det? Jo, det är spännande men jag klippte av någon foten. Nej. De sitter och har trevligt. De här fotograferna och filmarna. Land. Här är det härligt. Spännande. Det kan bli lika alltså. Nej. Om de vinner den här gången så kan vi bli lika. Just det var det som alltså. Ja, då är det verkligen utslag till oss. Det är avgörande. Magnus! Nu går vi och lagar mat. Ni kan väl gå och jogga några varv. Är det unga? Jag vill gärna bli arborist. Ja, men sen kom jag på att jag är så jävla klumpig. Jag har aldrig kunnat klättra i träd. Så då fick jag lägga ner den drömmen. Men jag gillar träd. Inte helt stabil om jag säger så. Var du där uppe? Vem är du? Jag har en koja där uppe. Det är ingen ambulans. Hur länge har du bott uppe i trädet, mystiske man från ovan? Ja, det är inne på mitt 50 år nu. Så du är inte främmande för att träffa andra människor? Ja, men både och. Det är väldigt nära den här kameran. Ja, 1, 2, 3. Eller vad ni nu vill göra. Ja. Mm.
Yeah. Rock'n'roll. Hej. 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 Och att det var liksom båda perspektiv. Eller det var kanske det här. Är det någon som vet vad Gustav är förresten? Nej. Alltså, han är ju någonstans. Han är borta. Han är borta. Vi kollar om han lystrar. Han är kul här på honom. Att maten är klar. Han är ropat. Ja. Han hörde. Mm. Nästan som det regisserar. Ja. Och där kommer han i backen. Acusilago. Men tack vare våra... Ja, jag hörde det. Vår kulning. Ja, så kulning hittade, heter ja, så hittade du oss då. Ja. Du hittade hem. Jag känner mig som en sån här ko med bjällra. Ja, det är reklam. Var är de? Var är de? Jag ska inte jag bli vuxen 19 år. Vad fin den är, som en leopard. Så det är rätt kul. Vem vill gå and feel the power in me. Men den kommer inte komma upp i sängen i alla fall. Den kommer ju stanna där nere. Nej, men jag tror hon är här. Oj. Men nu har du tagit bort ens hem också. Den kommer inte, alltså, den kommer inte sätta sig på där och vänta. Ska jag ta med henne med kopparna? Mm. Ska jag putta? Du får bestämma. Ja, du ser paniken. Då tar du henne med kopparna. Nej, aldrig livet. Nu har jag börjat bli riktigt rädd här. Hej lilla vän, ner med sig. Kom nu, så nu är den på väg där. Aj, aj, aj. Se nu. Du måste döda den ju. Gjorde jag? Nej, du är för hård. Men det är bra, dödskaren. Ska jag vinkla upp så ser jag. Jag är ganska full. Alltså, eller jag är lite full. Men du kan ju det här.
Är den där i eller? Vad är den? Hon ligger där. Oj. Nu borta. Gud. Dagens Shakira. Bravo han. Helt klar. You think we need to go to war? Because it's people like you that need to get sued. No one wants your opinion. Säga här hur man går med i sms-listan eller hur man kommer in. Här. Det är bara Jakob som vet. Låt dina blommor slå rot där det finns jordmån. Låt dina växter få leva där de trivs. Lås inte in dina plantor i ett drivhus. Vad är det för datum idag? 19, va? Tror jag. 19 april 1950. Nej. Skämt och sido, skämt och sido. 15. Ja. Nej. Helt fel. 2015. Ja. Eller jag kan få hitta kam. Ta inte den livsfarliga vägen. Nej. Då har vi bort en anker. Hur gick det? Det var så klätt. Ja visst. Madde! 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 Men det är han med! Madde är på toan. Kul om alla vi gömmer oss. Och så går de runt här och ser inte. Så kommer vi fram. Jag vill lägga till boken. Vilken är det? Det är liksom som kunde gömma fast tvärtom. Och sen som man hittar den som har gömt sig så ska man gömma sig på samma plats. Ja, gjorde det. Men frågan är var Linda är. Ja. Hej Leif! Nu är det bara Madde vi väntar. Nu kommer hon! Där! Jag ska bara gå runt. Jag tyckte jag så. Nu trycker jag! Liksom bara luta sig ner.
Och gunga lite. Känns det, Margareta? Jättebra. Hungrig och sugen på mat. Vad ska vi få för gott idag? Lasagne. Uff, så gott. Uff, ja. Nej. Uff, uff. Det är liksom, jag finner inga ord så gott jag det. Sara, Marika, Emily, Magan, Isabella, Madde, Betty, Kina, Emma, Monica, Emma, Sanna, Carolina, Lars, Hanna, Jens, Gustav, Linda, Gun, Margareta, Gunilla, Matilda, Matilda, Reclaiming Vi har missat den. Ja! Gud vad skönt. Det är 14 grader ute. Vad kul att vi alla missar båten. Ja. Yeah. Det blir ett extra avslut. Ja, är det samma som sitter där inne nu? Och paparazzi. Wow, wow, wow. Nej, inte så peppan. Varsågoda.